Men så här, Ni får berätta precis vad ni vill om 2017. Och vill så. Jag hoppas ju att vi kommer att bli positivt överraskade av Donald Trump. Det hoppas jag. Oj! Det ja. men alltså, man, man vet ju inte. Han verkar ju vara helt labil den gubben. Så att, det kan ju lika väl gå åt ett bra håll faktiskt, mm. att han fattar en del bra beslut också.